värdemängden, funktionens värdemängd, ja, maximalt så kommer det alltså 200 betalande gäster. Men som minst så kan det ju komma 0 betalande gäster. Så i värsta scenariot så kan man göra alltså en förlust på minus 200. Om x är lika med 0, alltså ingen kommer, så blir ju v av 0. Det blir ju då 50 gånger 0 minus 2000. Alltså minus 2000. Och om x är lika med 200, alltså det kommer så många som det kan komma, då blir det v av 200. Och då får vi 50 gånger 200 minus 2000. 50 gånger 200 minus 2000. Och det blir 8000. Så funktionens värdemängd. Blir då från minus 2000 mindre eller 2000 är det minsta värdet. Så vi har v av x. V av x kommer att vara större eller lika med minus 2000 och mindre eller lika med 8000. Så där har vi värdemängden.